Välkommen till premiären av webbseminariet Att utvecklas genom en pandemi. Jag heter Åsa Malmqvist och är processledare för Destinationsutveckling Sörmland. Och jag heter Henrik Johansson och jobbar som regional destinationsutvecklare med fokus på digital utveckling. Och vi jobbar på Stua, ett eh, bolag som jobbar med utveckling inom besöksnäringen där vi framför allt har det regionala turismuppdraget där vi utvecklar destinationer för både aktörer i besöksnäringen men för kommunerna och för regionen. Våren och sommaren har varit tuff för många företag i besöksnäringen och livsmedelskedjan. Man har fått kasta om affärsidéer, sina erbjudanden. Kunder har försvunnit och man har fått leta efter nya kundgrupper. Vi har under våren försökt hjälpa till att stötta besöksnäringen i Sörmland med olika stödinsatser. Tillsammans med Almi Företagspartner så startade vi en hjälplinje där man kunde få akut stöd och rådgivning. Detta finansierades av Region Sörmland. Här hade vi möjlighet, med hjälp av externa rådgivare att kunna ge hjälp inom till exempel HR-frågor kris och stresshantering, avtalsfrågor och företagsrådgivning och 200, närmare 200 företag har tagit del av den här hjälpen. Vi har också uppdaterat Visit Sörmland så att du som aktör inom besöksnäringen ska ha möjlighet att få mer spridning och synas där. Vi har också haft en hel del resereportage där du haft möjlighet som partner att vara med. Vi har också sökt och fått beviljat medel att kunna erbjuda kompetensutveckling och utbildning för företag inom besöksnäringen i Sörmland. Och det är för de som är anställda, varslade och permitterade. Och man kan gå in på lärplattformen för att hitta mer information. Lära.destinationsutveckling.com vi har också sökt medel för att kunna utveckla och stötta företag inom kulturområdet. Så Det håller vi verkligen tummarna för att det ska lyckas och kunna jobba vidare med. Mm. Verkligen. och Det är mycket på gång just nu. Så har ni några frågor eller funderingar, så kontakta oss så kan vi också peka er i rätt riktning om ni behöver få tag i någon annan. Mm. Och nu då, till dagens program. Vi kommer ju få höra lite mer av bland annat Irja Hökås, som under våren och sommaren jobbat som rådgivare för företag som har drabbats av pandemin. Henrik Fristedt från Eskilstuna Convention delar med sig av sina tankar kring mötesindustrins framtid. Och Erik Linde på Nyköpings kommun, som är turistchef där kommer dela med sig av sina tankar framöver. Ja, men jag tycker att vi börjar med att kolla på några företag ute i Sörmland, se hur de har haft det, vad de har gjort för att ställa om och hur de ser på framtiden. Så att vi börjar väl kika på det. Ja, jag heter Stefan Karlsson jag är museichef för museet Arsenalen i Stängnes och vi är kommunen, ett av kommunens största besöksmål med ungefär 27 000 besökare i normalfallet. Vi visar militär historia på det här museet och vi är en privat stiftelse som äger och driver själva museet. Men vi gör det i samarbete med staten så att vi, de föremålen som står här runt omkring oss ägs av staten men det är vi som sköter själva förvaringen och att visa upp dem så att vi är ju då i högsta grad behov av och beroende utav våra intäkter då i form av besökare, café, butik men även normalfallet och så har vi en hel del konferenser, bokade eh, grupper som kommer med pensionärer eh, och så vidare. så att Vi har ju då väldigt många olika delar då som vi behöver för att då få in pengar eftersom statliga museer, i an, de har ju ett, ett bidrag eller ett anslag då som de får. Vi är ju beroende av att lösa den hanteringen själva. Eh, och just i år då så har ju det fått vissa konsekvenser då med, Corona naturligtvis. så att Ekonomiskt så ser det inte lika bra ut i år som det har gjort förut. Hur har er sommar varit i år jämfört med tidigare år? Eh, besöksantalsmässigt så har den faktiskt varit lika bra som föregående år. Eh, vilket är lite förvånande och då hade vi ändå färre öppet dagar i år. Vi har fem dagar öppet i den här sommaren jämfört med sju tidigare somrar. Och det var ju för att vi trodde att det kanske inte kommer lika mycket människor då drar vi ner lite grann. Men det visade sig att det kom lika mycket folk. Det som dock inte har kommit är, det har inte kommit några utlänningar, vi har tappat 90 procent utländska besökare. Och vi har tvingats då av, ja, de här olika skälen då ställa in alla evenemang. Så det har ju då blivit ett jättetapp Eh, på grund av det eh, under året, även om det då inte har synts just under juli månad. Vad är de främsta ändringarna som ni har gjort här i och ja, Vi har ju följt då de rekommendationer som har kommit med att hålla avstånd och, och se till att eh, hjälpa besökarna egentligen då i att påminna om Håll avstånden, vi har sett till att det finns möjlighet att sprita händer. Vi har glesat ut i entrén och kafédelen så att eh, dels hjälpa besökarna då att kunna hålla avstånd men vi har också sett till då så att kontakten mellan personalen och besökarna ska bli så minimal det bara går. Eh, och där har vi till exempel vi har plockat bort kontanthanteringen helt och hållet. Och det har visat sig att det gick jättebra. Eh, jag tror vi har haft tre som har klagat. Men det funkar ju med Swish och med kort så att vi kommer att fortsätta med att ha inte kontanter. för det, det, har sparat, det har sparat massa tid och ingen har gnällt. Har ni sett att det kommer finnas utmaningar för er framöver? Ja, och där är ju då när man då lyssnar då på, på företrädare för myndigheter och, och regeringen och så vidare, så säger de att utmaningarna var då i maj och juni och där vill jag säga nej, det var de inte alls. Det var lite jobbigt i maj-juni, men utmaningarna kommer att komma nu. För det är nu som vi inte tror att vi kommer att ha några besökare förrän nästa sommar. Och då blir just frågan då, hur ska vi överleva under den tiden när vi då inte kan egentligen göra det som vi brukar göra? Vi har inga konferenser, vi har inga bokningar, vi har inga, ingen möjlighet egentligen att planera några större aktiviteter, för vi, vi får inte, vi kan inte. Och skulle vi göra det så skulle det förmodligen inte komma några besökare heller, därför att de vill ju inte utsätta sig för det här. Så att vi ser utmaningen, hur ska vi få in pengar på någonting? Ehm, kommer det komma några nya stödpaket av något slag. Det vet vi inte heller. Alltså, vi har en jätteoviss framtid. Vi kan egentligen inte titta i kristallkulan och göra någon planering, för vi vet inte åt vilket håll det går. Och det vet ju ingen tyvärr. Det är ju det som är det jobbiga. Det finns inga svar egentligen. Har ändringarna bidragit till lärdomar som kommer att gynna er i framtiden? Ja, till del så har det ju gjort det. Vi, som jag sa, det, kontanthanteringen, den kommer vi ju då att se till att den har vi inte kvar. Eh, vi har också sett då att flödet i vår entré, kafé och så vidare, den vet vi att den har varit väldigt svår tidigare, men nu har det visat sig extra tydligt eftersom nu måste vi ha folk att gå i, alltså de, de får liksom rotera på ett annat sätt. Och så som det ser ut just nu så kan vi inte göra det. Så där har vi då sett att nu måste vi göra något åt det eftersom det här kan ju kanske då hänga i eller att det kommer tillbaka. Så att det är någonting som vi har sett för egen del att logistiken i hur besökarna rör sig är ganska viktig. Eh, vi har provat lite grann att göra det vi här och nu gör, att köra ut digitalt eh, via olika medier och vi har också provat att göra då digitala visningar. Eh, där är då svårigheten, eftersom vi nu har använt det här mediet för att få ut vårt budskap via Youtube, Facebook och andra, eh, att vi har kanske då skämt bort folk med ändå bra kvalitet. Eh, om vi nu ska göra då saker som vi då ska ta betalt för helt plötsligt, hur hanterar man då den situationen? För Kulturministern har ju sagt att ja, men då får ni ju då ta betalt för det ni gör. Ja, men är folk verkligen villiga och betala för det som vi annars har liksom gett dem gratis? Så att det blir ju en utmaning i att försöka hitta en metod då för att kunna göra den typen av förändringar, men ändå få intäkter. Vi kan fortsätta göra det gratis, det är ju liksom inga problem, men på något vis måste vi ju kompensera med intäktsbortfallet som vi får i de andra och hitta andra lösningar där. Så att det är väl egentligen de främsta sakerna som vi har sett där att vi måste göra någonting åt och försöka hitta andra lösningar. Eh, och det här med evenemangen, vi skulle jättegärna vilja göra men det är svårt, hur kunna göra då, att samla 1000-2000 personer som vi har haft förut. Eh, det går inte. Det svårt att hålla dem isär helt enkelt. Så att det är väl det som vi har sett som de största utmaningarna och erfarenheterna. Ja, jag heter Tobias Andersson, driver Edsbacka Bistro sedan 2014. Även kökschef och platschef, lite allt möjligt. Vaktmästare om det behövs, diskare. det. Hur har er sommar varit här på Edsbacka jämfört med tidigare år? Ja, den har varit jättebra faktiskt. Över förväntan. Vi har haft mycket mer turister i Strängnäs överlag. Och Eh, mer ruljans på, på dagsgäster och besökare. Eh, så vi har nästan haft fullbokat varje dag hela sommaren och det har jättekul. Vad är de främsta ändringarna som ni gjort för corona? Eh, förutom att jag har tagit bort bord och platser och så, här, så har vi ju kört en middagskasse hela våren. Kommer även fortsätta med det i höst. Eh, där får man välja två eller tre rätter och sen betalar man via eh, nätet så att allting är betalt och klart kommer man ut och hämtar sin kasse bara. Det är den de största platserna. Då. Eh, vi har gjort om jag tror att tre bord här i matsalen. Vi tagit bort. så tog vi bort loungen där ute i somras, så vi fick plats med mer middagsgäster för att kunna ta in mer folk. Eh, och det gick jättebra. Eh, jättebra resultat. Så. Har ni sett att det kommer finnas utmaningar för er framöver? Eh, det tror jag absolut. Eh, logistiken här är ganska klurig. Det är en ganska liten lokal. Eh, för att hålla en meter mellan borden, som här inne, så är det ganska svårt att få plats med gästerna på de restriktionerna som finns idag. Ehm, och sen utöver det så vi brukar vi ha temamedagar och sånt på veckodagarna som är lite mer avslappnande. De blir svåra att genomföra så måste vi göra ett nytt koncept på dem helt enkelt. Ehm, men där kommer ju då middagskassen komma tillbaka och ersätta lite av de här extra grejerna vi har kört innan är e tanken. Ehm, men e framtiden är lite oviss. Man vet inte hur det ser ut. Um, vi går in ner nu i lågsäsongen, öppet fredag och lördagar, så det gäller att vi får ut folk de dagarna. Uh, och som komplettering har vi middagskassen för att få ihop lite extra. Då. Uh, så får man hoppas att folk fortfarande går ut och uh, lever av sin stad. Har de här ändringarna som ni har gjort bidragit till lördagar som ni tror kommer gynna i framtid? Eh, ja, man fick ju lära sig lite webbkunskaper. Webbförsäljning, online och sånt där. Eh, mycket take-away. Vi jobbar väldigt liten del take-away i vanliga fall. Så vi fick ställa om från bara middagsgäster till 95% take-away. Eh, och den här middagskassen levereras så kall, så att man till slut får den hemma. Så det är inte som en vanlig take-away, så det är mer logistik bakom. Eh, så mycket sånt eh, arbete bakom och administrativt. Eh, så det var man fått sig. Jag heter Susanne Borg och jag har varit här nu och drivit campingen sedan 2004. Och från början så, så var vi en tvåstjärnig camping. Så i så var vi en fyrstjärnig camping. Så det är super, superkul. Så ja, det är korta drag. Ja. Hur har er sommar varit jämfört med tidigare år? Ja, våren var helt noll. Vi hade en stugbokning på två veckor. Eh, knappt några kampare, Men sen till midsommar då exploderade Så det. verkar som att Det De som inte kom under våren de kom till sommaren. Då, då hade vi nästan sju veckor fulltecknat, 450-500 gäster. Varje dygn. Så det, var, ah, det var fantastiskt! Men det var tuffa dagar, men jätteroliga dagar. Mm. Har ni gjort några förändringar i och med corona? Och vad är de främsta? Ja, så. ja framförallt så, så flyttade vi ut eh, så vi fick ett utekök. Och det är jättejätteomtyckt att diska utomhus. Då, och sen så har vi ju gjort, vi har låst eh, vissa handfat. Alltså vi har gjort rätt mycket på varje servicehus då, för att folk ska känna sig trygga och komma. Mm. Ja. Har ni sett att det kommer finnas utmaningar för er framöver i och med hur den här våren och sommaren har varit? Eh, ja, utmaningar så till vidare. Den enda utmaningen jag kan känna så här det är ju att vi, vi som har campingplatser att vi börjar få konkurrens på ställplatser nu. Eh, ställplatser som poppar upp lite här och där då, då. Allt från att det kostar ingenting till att det kostar kanske några hundra. Det är väl våra utmaningar. Men med Corona känner jag inga utmaningar om du tänker på det. Mm. Eh, inte på det här viset. Utan det känns som att vi hamnar rätt. För att eh, gästerna ska känna sig trygga när de kommer. Mm. Har eh, ändringarna som ni har gjort nu i sommar eh, bidragit till några lärdomar som ni kan ta med er framöver? Ja, eh, ännu mer. Det, vad vi har poängterat och gjort i alla de år varit noggrann med städning och hygien. Och Det har ju visat att, eh, hur viktigt det är. Så våra gamla, äldre säsongare kom ju inte till att börja med, för de vågar ju inte. Eh, men sen när de fick höra, och vi ringde, ringde och pratade med dem vi har gjort det här och det här här och för att ni ska komma och våga och kampa och bo, så kom de successivt ut igen. Men det tog några veckor innan de liksom kände så det är väl mer det att hur viktigt det är med städ och hygien. Ännu viktigare. Ja, mm. ja jag heter Eva Skyllberg och jag jobbar här på Julita Gård. Jag är ju chef för Julita Gård som är en avdelning inom Nordiska museet. Vi är en ganska stor friluftsanläggning med ett stort herrgårdsmuseum, herrgårdspark, stor odling av kulturväxter. Men vi har också ett helt storgods med väldigt många eh, torp Gårdar och en jättestor skogsmark odlingsmark. Så det är mer än det ni ser. Hur har er sommar varit jämfört med tidigare? Ser ni några skillnader? Ja, det här är ju ett väldigt speciellt år för oss kan jag säga. Det här har aldrig hänt tidigare någonsin. Vi har bara en femtedel av antalet besökare i år. Så att det här har fått väldigt stora konsekvenser. Så vi, det har påverkat oss kraftigt. Vad är de främsta ändringarna ni har gjort i och med corona? Ja, vi har ju anpassat oss efter Folkhälsomyndighetens eh, rekommendationer och de regler som gäller nu. Och vi har implementerat det i alla delar av verksamheten. Och det innebär ju att vi har gjort ganska kraftfulla åtgärder för att undvika smittspridning. Och till exempel butiken, där har vi ju gjort en, eh, ett flöde i butiken så att besökare inte ska komma för nära varandra, att det ska gå att hålla avstånd. Vi har också satt upp plexiglas och inte bara en liten skiva utan vi har ju byggt en hel stor bur kring våran kassa och entré. Så det är en åtgärd. En annan åtgärd är att vi inte kan hålla öppet i de utrymmen som är trånga. I normala fall så har vi ju visningar i våran stora, vackra och otroligt intressanta herrgårdsbyggnad. Det är ju som en tidskapsel som man kan komma in i. Men den är ju tyvärr stängd för att det går inte att hålla avstånd där inne. Det går inte att gå in med en grupp i den. Då. Så att den har varit stängd. Likaså vår barnverksamhet som också är en omfattande verksamhet där vi har skådespelare som gestaltar figurerna Petson och Findus i sagoböckerna. Det är ju skådespelare då och barnen håller ju inte avstånd till dem utan de klättrar både på personalen då och på varandra så att det går tyvärr inte att ha den typen av, av verksamhet öppen i år. Likaså evenemangen. Det är ganska stora evenemang här. Vi har ett 20-tal evenemang under under sommaren och det kan komma upp mot 5000 personer på de här evenemangen. Så att det är heller inte förenligt med det regelverk just nu. Har ni sett att det kommer finnas utmaningar för er framöver? Ja, definitivt. Vi står inför stora utmaningar även nästa år. Kulturbranschen kommer inte att kunna återhämta sig snabbt. Utan besökarna kommer att återkomma så liga. Framförallt gäller det nog de internationella besökarna. Eftersom vi är en del av en större organisation, Nordiska museet, så är vår, vår ekonomi är ju avhängig av det som händer i Stockholm. Och Djurgården är ju särskilt hårt påverkat. Där finns det en omfattande andel internationella besökare. Och de, där förväntar vi oss att de inte återkommer i fullt antal nästa år. Och även så tänker jag att många äldre kanske drar sig för att och gå ut. Och vi har också en, en stor grupp äldre som kommer till oss, Framförallt bokade grupper. Eh, väldigt mycket bussgrupper. Och då, det är ofta pensionärsorganisationer, många äldre som väljer att åka med de här bussresorna. De har ju helt och hållet upphört. Vi har inte haft några grupp, bokade grupper överhuvudtaget i år. Och det kommer säkert att fortsätta. Har ändringarna bidragit till lärdomar som kan gynna i framtiden? Ja, det är ju så. När man ställs inför en tuff utmaning som corona har varit, då måste man ju gå samman i, i organisationen. För oss har det inneburit att vi inte har kunnat ha säsongspersonal, utan vi har fått driva verksamheten med enbart fast personal. Och då behöver man ju se, hur kan man driva den här ganska stora anläggningen på ett sätt som ändå fungerar med få, få personal? Och vad kan vi erbjuda besökarna? Vi vill ju ändå ge besökarna en så bra upplevelse som det bara går. Och Det har det gjort att vi behöver jobba tillsammans. Alla de som jobbar inom fastighet, alla våra hantverkare, trädgårdspersonalen, förmedlingspersonalen har haft, behövt göra saker tillsammans. Dels gå samman med att försöka få ordning på vår stora park och trädgård på, på våren. Så har vi jobbat gemensamt med mycket av de här. Med, att få igång parken helt enkelt och underhålla den under säsongen. Sen har vi försökt hitta på vad ska vi ge våra besökare för någonting. Vi kan inte ta in dem i Stora huset längre, vi kan inte ha den här barnverksamheten utan vad, vad kan vi ha för typ av program. Så då har vi tittat vilka kompetenser har vi i vår organisation och vi har skapat ett program med temavisningar utomhus. Och då har, har det varit så att alla har fått gå in och berätta utifrån sina förutsättningar. Så Vi har haft vår timmerman som har hållit guidade visningar, våran Målare med specialitet på historisk måleri har hållit visningar. Alla har kunnat få hoppa in i butiken och göra butikspass. Och vi har utvecklat också en daglig visning med Julita Gårds park och historia. Och det här har visat sig vara väldigt populära visningar. Alltså det är större andel av besökarna som har valt att gå på en visning i år än i normala fall. Så det här känns ju väldigt intressant och jag kan se också att vi har ökat i en viss besökargrupp. Man tänker vuxna utan barn som inte tillhör gruppen äldre. I den gruppen så tror jag snarast att vi har gått fram. Vi har fler besökare än i ett normalt år. Så där kan jag se väldigt positiva effekter. Och sen trots alla, allt elände och den ekonomiska situationen så är personalen väldigt entusiastisk och glad och har tyckt det var kul att göra saker tillsammans. Och det är någonting vi kommer fortsätta med. Absolut, vi kommer utveckla det här konceptet ytterligare. Vi representerar Teater Sörmland som är en fri teatergrupp i Nyköping. Och vi arbetar mestadels med barn och ungdomsteater och vi har även kursverksamhet här i vårt hus i Nyköping. Och sen så är ett av våra största projekt Nyköpings gästabud som vi spelar på Nyköpingshus varje sommar. Och hur har er sommar varit i år jämfört med tidigare? Väldigt annorlunda. Ja, det kan man minst sagt säga. Ja. Helt annorlunda skulle jag säga. Eftersom vi har haft inte samma möjlighet att ha stora publikmassor. I vanliga fall så brukar vi ha en läktare som tar runt 460 människor. Och det förstod vi ju i våras att det skulle inte fungera. Men också bara en sån sak att vår ensemble, eftersom vi har väldigt mycket amatörer, så brukar vi ha en ensemble på som kan komma upp till 120 personer. Och även det blev ju, bara vi förstod att det, vi kan inte ens repetera, vi kan inte ens producera den här saken. Så det blev en helt annan sommar än vad det brukar vara. Så det vi valde att göra var ju att bygga ett egentligen helt nytt projekt kring Nyköpings gästabud som var helt anpassat efter restriktionerna. Mm. Så väldigt många konstnärliga val i sommarens gästabud har varit baserade på, på att hålla avstånd och att, eh, hur många man får vara. Och så. Mm. Har ni sett att det kommer finnas utmaningar framöver som ni måste hantera? Eller hur Apropå corona. Det är svårt att säga ju eftersom ingen riktigt vet hur det kommer utvecklas. Jag tänker att det är väldigt många som spekulerar, men men om, om det fortsätter att vara så här så finns det absolut stora utmaningar i att fortsätta bedriva verksamheten. Eller den kommer behöva revideras, vad den i så fall ska vara för någonting. För att som vi gjorde det i år, så la vi om hela, man kan ju säga egentligen att det enda vi behöll i vårt sommarprojekt är själva den historiska händelsen Nyköpings gästebud, Nästan allt annat var tvunget att bordläggas och bara kastas bort för att, av den enkla anledningen att vi bara kunde ta emot, nu hade vi nästan fullsatt på, vi hade fullsatt de tre sista veckorna så vi hade väldigt stort tryck på våra biljetter. Men ändå så säljer vi hälften så många som vi skulle gjort ett vanligt år. Och Då måste man ju revidera hela projektet. Och då Kommer det här fortsätta i flera år? Ja, då måste man ju revidera. på Hur ska ett sånt här projekt se ut? Och mm. Vem ska finansiera det? Och hur stor prioritet är det för, för oss alla att det, att det finns? Har ändringarna bidragit till lärdomar som kan gynna er på något sätt? Absolut. Ja, det skulle jag verkligen säga. Alltså... Det är väldigt många saker som vi har tvingats göra i år eh, som vi alla är så här... Wow, vad, vad häftigt det blev att vi var tvungna att göra så. Eh, så vi är ju på teatern här väldigt inspirerade är inte av coronasituationen, men av det spel vi själv hade, själva var tvungna att göra i sommar. Mm. Det är väldigt många konstnärliga val eh, och också logistiskt hur man driver ett, den här typen av sommarevenemang som, har varit, som vi har en väldigt positiv upplevelse av. Eh, och all, allt från alla medverkande, publiken och vi som driver teatern. Så det, det har varit mycket positivt och svårt. Definitivt. Mm. Det hänger ju ofta ihop. Mm. Ja, jag heter Eva och jobbar som sälj och marknadsansvarig här på Östermalma som är en konferens och hotellanläggning med restaurang. Hur har er sommar varit i år jämfört med tidigare? Den har faktiskt varit jättebra, har den. Den har varit den bästa sommaren på jätt, jättelänge. och mycket tror jag beror på att vi ligger där vi gör. Att folk vill komma ut i naturen och gå våra vandringsleder och fiska. Och... Ja, vara utomhus helt enkelt. Vad är de, har ni gjort några förändringar i och med corona och vad har de främsta förändringarna varit? Ja, men vi har gjort förändringar på det sättet att vi har gjort större utrymmen för våra gäster. Vi har mer städrutiner. Vi är väldigt försiktiga och noggranna när folk kommer och äter i restaurangen. Um, och sen, den största förändringen har ju varit att all personal har fått vara jätteflexibla um, och gå lite utifrån sina yrkesroller och göra andra saker. Hur, har ni sett att det kommer finnas utmaningar framöver i och med hur den här sommaren har varit som kommer att hänga kvar? Liksom? Ja, men det tror jag absolut. Många företag har ju blivit väldigt digitala, även vi idag. Man har möten och konferenser via länkar istället för att träffas personligen och det har vi också märkt. Man kommer i mindre grupper, så det är ju en utmaning att vi då ska kunna hänga med i tekniken och kunna erbjuda både digitala möten och möten på plats då, som vi har gjort innan. Har de här ändringarna som ni har gjort bidragit till några lärdomar som ni kan ta med er i framtiden? Ja, men det har de absolut. Vi, vi har ju mycket det digitala. Vi har jobbat mycket med boka online, mycket produkt, produktutveckling som vi har fått titta på, att köpa våra viltboxar, boka dem online och komma och hämta upp dem. Eh, och det kommer vi fortsätta titta på, hur vi kan utveckla vår produkt eh, och, eh, genom hemsidan, då mycket. Och sen så är det ju det här med personalen som är tufft. Liksom, att få personalen att och, och räcka till. Eh, och så det kommer vi jobba mycket med också. Att eh, utbilda vår personal att de inte bara kan restaurangen utan de kan hoppa in i receptionen. Jag heter Klara och är en del av familjen Widman som driver Sågstigen. Och, eh, vi har haft Sagostigen sedan 1998, men anläggningen har funnits sedan 66. Så att vi är den tredje generationen som driver den. Det är en, i första hand en turistanläggning för barn och eh, men barnfamiljer, men med barn som utgångspunkt. Så att, eh, I vanliga fall så brukar det också vara förskolor och pensionärer som är med barnbarn. Barn att det är liksom en turistanläggning för över generationsgränserna. Hur har er sommar varit jämfört med tidigare år? Summa summarum så har sommaren varit bra. Vi hade en jätteorolig start. visste knappt om vi skulle våga öppna, körde på öppning och har haft ja, men besökare i maj och juni. Men det är ju först när liksom restriktionerna lättade i juli, augusti som vi har haft besökare på riktigt. Vad är de sämsta ändringarna ni har gjort? Vi har ju egentligen gjort två spår. Det ena är kundspåret. Att vi har släppt upp biljetter pö om pö, att vi har haft förbokningar i liksom högre, eh, högre grad. Vi har jobbat jättemycket kring när det gäller städ och eh, hygienrutiner. Att det finns extra tvätt och att det finns extra städ. Om, eh, de delarna. Eh, vi har jobbat med avstånd och anpassning för att det ska vara minskad trängsel. Satt upp extra hoppslott. och Sen har vi också fått minska på vårt utbud. Så vi har en eller haft ett väldigt avskalat utbud. Eh, när det gäller den andra delen, som är personal, så har vi haft minskad bemanning. Eh, vi har uppmuntrat till att ta med egen matsäck så att vi ska liksom inte ska vara så beroende heller av personal. Eh, Peppa peppar, har vi varit friska. Folk har kunnat jobba, och, och liksom har velat jobba, vågat jobba. Men vi har varit liksom på tå för alla scenarion. Har ni sett att det kommer att finnas utmaningar för er framöver? Det vi framförallt ser är att vi har tagit den här konceptutvecklingen. Den började vi med flera, för flera år sedan tillsammans med Stua. Men liksom satt igång de idéerna eller tankarna kring så här, vad Sagostigen för. Vad är vi? Vilka är vi? Så att, just kring att vara utomhus, att det är en naturupplevelse, att man är tillsammans med sin familj i första hand, det var någonting som vi redan hade börjat med och som nu har gett frukt. Men det är klart att det är en utmaning när vi har inte har kunnat ha några grupper. Som jag nämnde, så är det här också något för många generationer. Alltså man kommer hit i större familjer, eller man kommer hit tillsammans med mormor morfar, farmor, morfar. Föräldrarna kanske jobbar och man får göra någonting roligt liksom, för att börja sommarlovet eller avsluta sommarlovet. Så att För en sån målgrupp som är i karantän har det varit en otrolig utmaning. Det är också en utmaning att ha nöjda gäster med så minskat utbud. Så vi har haft peppar, peppar. Många som har varit glada över att vi har kunnat ha öppet, att vi har kunnat erbjuda dem att komma ut. Eh, och att eh, man liksom har varit nöjd ändå. Eh, men, men det är ju såklart en utmaning. Att så här, vad är Sagostigen och vad står vi för? Och hur kan vi erbjuda det när allting är så begränsat? Har ändringarna bidragit till lärdomar som till framtiden? Ja men alltså som jag nämnde så har vi börjat med biljettbokningar och att vi har haft eh, digitala biljetter eh, länge, eh, två år i alla fall. Men det har ju verkligen varit A och O. I den här. Eh, för det första har det varit ett sätt för oss... Vi har haft minskad bemanning. Det har varit ett sätt för oss då att förutse, idag kommer det vara en eh, besöksdag eller idag kommer det inte. vara en besöksdag. Så att Vi har kunnat förutse bemanning, men vi har också kunnat begränsa eh, så att vi har kunnat stänga när vi ser att eh, nu är, är gränsen nådd. Nu kan vi inte ta in fler. då har vi kunnat hålla i den. Så vi har inte... Utan ett förboknings liksom, eller en biljettbokning där vi har möjlighet att både förutse och ha kontroll över biljetterna så hade vi inte klarat det. så att Det är väl verkligen det vi vill skicka med. att Det har varit A och O för oss under den här sommaren. Ja, välkomna till panelen. Vi sitter här med Irja Hökås, utbildare och coach vid Academy coach Henrik Fristedt, projektledare i möten på destination Eskilstuna. Det stämmer. Erik Linde, turistchef vid Nyköpings kommun. Stämmer bra. Ja. Varmt välkomna hit hörni. Tack så mycket. Ja, vi tänkte ju prata lite om hur våren och sommaren har varit ur era synvinklar. Så skulle ni vilja berätta lite om hur ni har upplevt den våren och den sommaren som vi haft den här speciella Tiden. Uh, ja, jag har ju då ett ganska långt förflutet i besöksnäringen. Har jobbat, drivit hotell och restauranger i fasligt många, många år. Uh, och, uh, de senaste sex åren så har jag utbildat och coachat chefer i den här branschen. Uh, och så som våren blev uh, redan i mitten på mars, uh, så var det ju... Ja, men det var ju fullständig katastrof i den här näringen. Det var ju bara så. Och I min roll då, som utbildare och coach så fick jag snabbt ställa om mig och bli rådgivare istället. Så att Det är det jag har jobbat med under ett halvårs tid. Att hjälpa företagare och chefer i den här näringen med i första hand den omedelbara krisen. I andra hand att söka alla stödpaket som regeringen presenterade. Och nu då i tredje hand att hjälpa dem navigera i framtiden. Det var likadant i Nyköpings kommun. Där driver vi väldigt mycket just utvecklingsarbete normalt sett just för att locka till oss fler besökare utifrån. och sånt. Och sånt. Sen helt plötsligt, över en natt... Bara ställs allt arbete om till att just vara mer mot det stöttande. Hur kan vi stödja? Hur kan vi få besöksnäringen och verksamheter inom den att överleva det här? Eh, och då var det ju ett fantastiskt initiativ just av Region Sörmland att ge uppdrag till Stua och att kunna erbjuda det här stödet för verksamheter i besöksnäringen. Så. Eh, men sen var det ju också som kommunal verksamhet att titta på vad vi kan göra i form av lättnader för företagen. Eh, det var ju otroligt mycket möten inledningsvis just i att försöka samla alla som jobbar med företagsfrämjande verksamheter att kunna och koordinera sig i såna bitar. Eh, lyckligtvis ha, hade vi i Nyköping en tillväxtgrupp som arbetade med utifrån näringslivsstrategin. Där Man hade exempelvis då personer från regionen, Almi Nyföretagarcentrum, Arbetsförmedling eh, alla de bitarna som kunde snabbt ställa om och börja jobba mer stöttande. Eh, och just för besöksnäringens företag och verksamheter så var ju det stödet som fick genom Stua så. Eh, sen var ju just det omedelbart första arbetet och sen var ju mycket att titta och se vad som händer runt om i Sverige, vad gör andra som funkar, vad kan vi göra? Så ganska snart kom, kunde vi ta fram ett första näringslivspaket och sen ett andra näringslivspaket och ett paket för föreningar och såna bitar. Just för att stötta. Och sen var ju väldigt mycket just där, man kände ju generellt sett att i början var det tvärnit just med att ingen vågar gå ut på restaurang eller såna bitar. och så. Men sen kom det mer det här lokalpatriotiska att nu ska vi verkligen stötta det lokala och, att ut och äta på restaurang. Och vår roll blev väldigt mycket just i att försöka koordinera det kampanjarbetet tillsammans med Nysam här i Nyköping Just med att försöka lyfta fram alla goda exempel och den omställning verksamheter i besöksnäringen gör för att möta kunder på ett nytt sätt och överleva, framför allt. Ja, och vi på Destination Eskilstuna skulle lansera vår nya webbplats och så hade vi lite planer inför det. Och sen när det här slog till så var vi ju tvungna att tänka okej, okay, vad är det egentligen som ska ske på vår nya webbplats Visit Eskilstuna? Ja, självklart ska det vara en stöttning till, till lokala företagare. Liksom. Och alla typer av marknadsföringskampanjer vart ju liksom lite grann på is, om man säger och blev flyttade till en hemesterkampanj. Jag som jobbar liksom med möten och evenemang... SM i dans, flyttat till nästa år. Schack-SM, flyttat. Vi hade, skulle ha stora konsumentdagarna, också ett stort möte och mässa. Kommunen skulle ha Mälartinget, också flyttat vidare. Liksom. Och då kanske, ja, SM i dans, det kanske vi skulle ha en, en typ av kampanj för det. Eh, när det är mycket dansare i Eskilstuna och visa upp att de är här. Ja, nu blir det inte det. Vad ska vi visa upp då? Ja, men då ska vi väl kanske satsa på hemester, upptäck, upptäck Sörmland och upptäck liksom ännu närmare Eskilstuna. Om du bor i Eskilstuna så kan du upptäcka Eskilstuna. Sen ska man väl säga det att eh, Utifrån mitt perspektiv, som handlar egentligen om att dra evenemang och möten såklart till Eskilstuna, det är min liksom huvudsakliga uppgift. Och I slutändan så ska jag ju det på något vis generera i hotellnätter, besök och att folk ska bli inspirerade på att verka i Eskilstuna. Där såg det ju fint ut. Januari, februari låg vi kanske på 8–10 plus på hotellnätter, om man säger så. Och Sen ser man ju liksom hur det dyker där. i februari, mars, april, maj. Alltså då blir det liksom- historiskt botten. Så även om, om vår hemesterkampanj har gått bra för att stödja ja men liksom, lite kaféer och lite gårdsbutiker och kanske paddling, kajak, sån här stand-up, paddling. Alltså lite friluftsaktiviteter och mat. Så- så kan man inte glömma att rent hotellmässigt så har det varit oerhört tufft. Jag tänker lite nu... vad, vad jag ser att utmaningarna är framöver om vi ska börja blicka lite framåt, de liksom kommande veckorna, månaderna? Nu när Det, det är fortfarande inte lugnt där ute och många som fortfarande har det tufft och kämpigt och behöver stöd. Men Vad, vad ser ni är liksom, de främsta utmaningarna och möjligheterna nu? Jag tänkte lite som du sa, det, Henrik, med de här större mötena. Man pratar konferens, konferenser fram till ja, men höst nu. Och det är lite julbord och allt möjligt. Mm. Ehm, liksom oro att visst, det blir bokade konferenser men kommer man kunna genomföra dem? och så vidare. Hur ser ni lite på det? nu? Ja, alltså, så det är en del som är avbokat och inställt men också en del som är framflyttat. Så det kan ju bli- ju packat, om man säger 2021. Då. Saker som har flyttat, i, flyttat till 2021 och sen saker som egentligen skulle vara 2021 som också är fortfarande kvar där. Eh, men om man säger... Jag tror ju att framtiden nu kommer kanske bli möten och konferenser i liksom, hubbar. Jag har två stora konferenser inbokade som jag ska gå på. En nationell för Sverige, där vi liksom kommer sitta i olika hubbar runt om i Sverige. Eh, och Prata med varandra, och så sen har man liksom en, en moderator eh, som sen tar upp... Okay, vad har ni på plats A pratat om? Ja, vi har pratat om det här och det här. Och sen får man andra höra vad ni har pratat om. Och sen liksom, att Man flyttar runt. Ett och samma möte, fast vi är utspridda ändå, om man säger. Sen ska jag, är vi även... Conventionbyrå, eh, som Eskilstuna Convention Byrå... Vi ingår i det nationella nätverket, Swedish Network of Convention Bureau. Och alla vi ska ju vara med på en sån här digital hubbkonferens som är eh, internationell. Det är Icas världskongress som egentligen skulle vara... Ja, det är i Kina någonstans. Där skulle liksom alla ses, var det bestämt. Men nu är det varit så här, ja, men då är det utspridd i olika hubbar runt om. Och vi kommer väl... Eh, vi hör väl hemma i Luxemburg, tror jag egentligen. Och då får man välja, vill man åka till Luxemburg och sitta med Luxemburggänget? och koppla upp mot Kina sen och berätta vad vi har pratat om? Eller vill man koppla upp hemifrån mot Luxemburg och sen vara med när Luxemburg kopplar upp mot Kina? Alltså, det kommer nog ändå bli att folk, som jag säger, de här hubbarna. Det kan vara någonting som kan trenda, tror jag. Ja, mötesindustrin kommer ju förändras. Jag vet inte hur radikalt, men det blev ju en ganska hård smäll i början Eh, mm, och just i... Det kommer nog inte kunna återgå till det normala på, förrän på många år. Ett helt nytt sätt att mötas. Eh, på ett sätt har vi utvecklat något enormt digitalt nu men det finns ändå ett sug just efter att mötas också rent fysiskt. så. När man, eh, de, det vi har hört från eh, hotellnäringen här i Nyköping är ju att det mer är, det börjar komma tillbaka, men det är mycket mindre grupper nu. Det är små grupper, det kanske är just det här hubbformatet snarare än att man träffas hela företagsorganisationer. Att man träffas bara lokalt, vissa grupper och sånt. Och sen träffas i stor grupp digitalt, så som du säger. Eh, också annat som vi har hört är ju att det är väldigt mycket tajtare på också. Och det märkte man ju också i somras just när det ställde om från att hur det brukar normalt vara, att man kanske vet ganska långt i förväg hur det ser ut med hotellbokningar. Nu var det svenskar som bokade in sig och bestämde mer eller mindre dagen innan i vad man skulle göra. eller när man Ja, skulle komma, om tur alltså. veckan innan. Ja, och där är ju, jobbar man till exempel med utländska besökare, utländska gäster så är det ju väldigt. då har man det lång tid i förväg, att man vet vilka som kommer. och såna bitar. Men nu är det ju just otroligt svårt då- att hantera de här snabba bokningsförfrågningar- och, Schema, bemanning, all, alla de bitarna. Att ja, se någon typ av prognos blir också svårt. Mm. Det kanske också är en förändring. att Hur ska man göra i prognosarbetet? Mm. Ja, det här är ju en bransch som normalt sett jobbar väldigt mycket dag för dag. Alltså det är ganska kort framförhållning. Och I våras då så hade jag gamla kollegor som hade fulla orderböcker. Uh, och uh, Det var fullt med konferenser, bokade konferenser. och, och liksom, ja, men Det följer ju sina rutiner, förstås, till att det inte blev någonting. Uh, och, uh, alltså det, det som uh, företagarna står inför nu, det är att ja, men förutom att ställa om sig... för då har de tycker jag i alla fall gjort på ett bra sätt. Försökt att anpassa sig till liksom, rådande verklighet. Men just den här förmågan... att bli ännu mer strategisk. Och att Försöka överblicka och omvärldsbana- i mycket större omfattning än vad man har gjort tidigare. Att liksom titta utanför sin egen verksamhet för att liksom förstå hur trenderna påverkar dem. Sen är det andra, flera delar. jag vet ju, Företagare har ju varit tvungna att säga upp personal, dra ner ordentligt på personal vilket betyder att de jobbar ju själva i, i driften. Så många är ju fasligt trötta nu. De har tagit sig igenom den här svåra krisen, de har lyckats spara lite slantar tagit hjälp av regeringens stödpaket. Men nu, då? Vad händer nu? Så att här krävs det ju eh, samma fina uppslutning som det faktiskt har varit sen krisen började. Jag måste säga att Det, det var fantastiskt att se hur alla organisationer slöt sig bakom eh, liksom, eh, olika stödarbeten. Då. Stua, eh, till exempel, som jag fick jobba eh, som rådgivare till. Eh, offentlig verksamhet också och, och kommunens representanter. har varit ett jättefint arbete eh, för att just stötta alla företagare som behöver hjälp. Eh, jag, jag skulle hoppas att den, eh, den stödfunktionen fortfarande finns och framförallt den uppslutningen. Vad företagarna behöver nu det är ju lite råg i ryggen och lite framtidstro. Och, och en, en, också bygga upp sin förmåga att jobba mer strategiskt. Hur kommer mötesindustrin se ut? Hur kommer det påverka de stora konferenshotellen, till exempel? Eh, vad, om det nu inte händer eh, något närmsta halvåret hur ska de överleva och hitta andra typer av affärer? Det som kom i med regeringens eh, nya förslag då, att förlänga restriktionerna till nästa sommar... Vad gör det för eh, allt som blev avbokat i sommar men som man hoppas få, få boka på nästa sommar? Jag på Bröllop, stora arrangemang. Är det många frågeställningar som företagarna fortfarande har. Så att, eh, här, här hoppas jag att vi liksom kan fortsätta jobba ihop för att hjälpa dem. Jag tror ju att Tillsammans med företagen och, så, och det offentliga behöver man ju titta på redan de befintliga strategier som man har tillsammans. Eh, just så också för allting. Vi kommer ju tillbaka nu i någon form av nollläge. Alla mål och sånt, nyckeltal som vi har försökt nå upp till eh, det är ju om från början nu igen, egentligen. Att man får titta på. Det som jag tycker har varit, väl, om man ska se just någonting positivt i all den här eländen, är ju att det har blivit en kreativ och innovativ kraft i näringen där man börjar titta på mer och nya affärsmöjligheter och så. Svenska hotell och så har varit väldigt beroende just av affärsresenärer om man jämför med resten av Europa. Och, så, och det tror jag kommer förändras. också. Så, du kanske har en annan bild, och så. men att det, det, man behöver öka andelen privat och fritidsresenärer. Så. för att minska sårbarheten just av den här typen av händelser. Så. Mm, ja, men när man säger ett litet inspel... Så liksom vad, vad det kan ha varit, Eller vad som kan ha varit bra... Eller vad som kan, jag tror ju liksom att eh, vi i Sverige har ett rykte om oss att vara... Vi står för säkerhet, vi ger trygghet. Vi har ett välfungerat rättssamhälle, vi är en demokrati. Eh, vi står för vad vi gör, vi levererar det vi har sagt. Alltså, nu är ju läget att liksom verkligen eh, ta tag i det. Och liksom, det kanske har varit mjuka värden som ja, de har legat lite här det är väl trevligt och bra, men nu är ju chansen att visa liksom på att ja, men, vi kan stå upp för säkerhet, säkra möten, trygga möten. Istället för att ha... till exempel Om, man säger, om vi vill locka internationella möten som vi också jobbar med i det nationella eh, nätverket så handlar det ju kanske om att... Ja, men, kom till Sverige och ha... Dels får ni kvalitet och ni får, ni får vad vi har sagt att ni ska få. Vi levererar. Liksom istället för att vad vet jag Ungern eller Ukraina... Eller liksom där man kanske är, lite, det är osäkert. Liksom. Nu har vi chansen att stå upp för att yes, vi, vi kan säkerhet vi kan trygghet. Vi, kan, vi levererar det vi, det vi har sagt. Att vi ska leverera Så det är väl kanske en liten spin-off på att nu ser folk det, hoppa, hoppas jag. Att man kan rulla lite grann på det. mm, mm. Ja, den, där, den där tycker jag är jättebra. Sen finns det en fråga som hänger i luften tycker jag, och gjort hela tiden och det är den här osäkerheten för 50-regeln. Eh, alltså ja, ja själv, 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 självklart. Alltså fem, ursäkta, men 50-regeln har ju nästan blivit som, en, som, en, som ett litet virus i sig. också. Att, och, man ju inte för att folk är rädda heller. Men 50-regeln men har ju liksom blivit... Jag har snackat med hotell. och så här... Och så, jag har försökt att boka in lite möten hos dem åt kunder. Då, Och då har sagt ja, men vi, vi kommer 50 stycken. Och sen är det några andra som ska sitta som, i såna här hubbar. Då. Fast egentligen skulle vi vilja träffas 100. Och då får man liksom som... Som, eh, ja, men, som arrangör... Inte som arrangör, men det hotellet eller den platsen kan ju då säga... Ja, men, ni, ni får vara 100. Alltså, vi kommer ta, ta höjd för att ni får sitta i en lokal med fem, som är vanligtvis är för 500. Ja, fast här. Det är fortfarande lite oroligt där. Liksom. Ja, och jag tycker där kanske vi skulle kunna på ett övergripande plan hjälpa, hjälpa till med någon form av kommunikation att eh, liksom Vad är vad? Nu vet jag att vi, vi i Stubas regi då, så har vi ju kunnat hålla i olika webbinarier för att i, liksom förmedla kunskap och bland annat om den här 50-regeln. Liksom vad vad det är det som gäller egentligen? Eh, och jag tänker på alla konferenshotell då, vars lokaler står helt tomma eh, på grund av en regel som, eh, eh, som egentligen inte gäller. Men, men det har liksom blivit lite... Vad ska vi säga, stigmatiserat mm, ja, ute i, näring ja, mm. ut i näringslivet. Och, och Kan vi på något sätt hjälpa till där för att eh, liksom, göra det lättare att förstå eh, liksom, vad, vad, är, vad är... Vad utgör ordningslagen och mm. vad, vad utgör rekommendationen? Liksom. Det, det tror jag skulle hjälpa, hjälpa till. Ja. Och samtidigt kanske inte liksom var, man får man liksom inte underskatta heller vad folk känner. Är folk rädda? Så är, det, så är det svårt då, att gå ut och marknadsföra. Fast ni får ses ändå, eller ni kan ha ett slutet möte. Där är det en, en väldigt svår balansgång. Liksom. Men vi har ett exempel nu i Eskilstuna som är European Youth Parliament. till exempel. Uh, unga vuxna, uh, som ska vi träffa, de är väl 100 personer, 20 kanske men liksom, har gjort allting rätt. Liksom, stora lokaler, bra policy, flera mikrofoner. Hur ska det liksom gå till? Och jag menar, då, då går det ju liksom att faktiskt göra smarta, göra smarta val, bara. Men då gäller det att den gruppen också som sagt inte är rädda heller. Nej, Nej precis. Och det är väl lite just där man kollar till med julborden. Hur det kommer bli med dem bygger väldigt mycket just på det diskuterar vi tidigare i ett annat sammanhang, eh, hur det kommer se ut. Egentligen framåt. Va, vad tror vi? Eh, och, och julborden är otroligt viktiga för restaurang och hotell också. för den delen. Eh, och då är det kanske större andel privata besök men det är ju, grunden utgörs ju av att företag kommer i större grupper. och, sånt där. och Ska de privata komma ut och äta julbord och så, så bygger det på att man ska våga. Att det ska kännas tryggt och fungera så. Vi svenskar är ju duktiga på att lyssna på vad staten och myndigheter alla säger. och sånt, Och sånt. Det är har funkar ganska bra här. Och det är någonstans- just i hur man informerar om vad som är okej okay, hur ska vi förhålla oss till det, och såna bitar som är otroligt viktigt- otroligt just kommunikativt. Det är fascinerande vad ja. duktiga vi har varit på att lida. Och jättebra ju, att vi har sån tillit till, till våra myndigheter. Privatpersoner vill ju stödja det lokala. Det, det har vi ju tydligt kunnat se. Vi hemestrar som aldrig förr. Och som du säger, det är ju företagen som är än mer restriktiva. Dels kanske på grund av ekonomi, men också på grund av att man törs inte ta risker. Liksom. Så hur, hur kan vi hjälpa företagen att förstå att det, är, det är fortfarande är okej okay att mötas? Mm. Ja, som vi såg från företagen med intervjuerna där så är det många som har ställt om på olika sätt för att kunna anpassa sig till ja, de restriktioner som ni är inne på och pratar om, men också att kunna se till att ha den här säkerheten för gästerna. Tror ni att det finns någonting där man kommer att kunna ta med till framtiden, alltså någon ändring man har fått göra under den här tiden som kan faktiskt vara till en fördel framöver? Som ni säger att ja, men vi visar på att Sverige vi har säkra möten, vi är duktiga på när policyn och följer liksom de saker som gäller. Men också då att kan man verkligen tillgodose och ha säkra julbord där man kanske inte har en öppen buffé, utan man blir serverade vid borden och så vidare som gör att man kan faktiskt genomföra saker. Man behöver inte vara så pass rädd och ändå kan känna att man kan äga ansvaret för att genomföra någonting. Vad tror ni? Kommer, vara, kommer vi komma ut ur den här pandemin och ha lärt oss en massa nya saker och kunna revolutionera söksnäringen? Ja, nej, men Det var det som jag sa innan. Att jag tror att det här kan vara en boll att rulla på som vi egentligen alltid har varit bra på, internationellt sett. Och det är väl bra, men... Oj, sen att man lär sig saker. Jag vet, när människan glömmer väl mycket snabbt-saker också egentligen. Men att ta chansen och visa på att verkligen ta sig an det som jag sa innan att vi har ett rykte om oss att vara trygga, säkra, vi levererar. Det, det är ju en chans som sagt att, att rulla på. Ja, det ser man ju det med trygghet och säkerhet. Att från början så var ju Sverige mer eller mindre svartlistade överallt och nu helt plötsligt med den strategin som Sverige har taget och så börjar helt plötsligt vara de som har valt rätt väg och uppleva som ett tryggt och säkert land. Eh, och vi har ju ett partnerskap med Visit Sweden i Nyköping tillsammans med Oxelösund, och Trosa och Södertälje. Eh, och där märker vi i kontakterna med Visit Sweden att deras kontakter med de utländska marknaderna som man jobbar på är ju att Sverige upplevs just det som ett tryggt och säkert land, att man kan lita på att det fungerar. Eh, och där kom, märker ju de en minskad efterfrågan från här långdistansmarknader snarare. Eh, så. Eh, till exempel just tyska marknaden, där ser ju de att de kanske hellre pratar med Sverige eller Norge i konkurrensen mot Kanada och Nya Zeeland om man tittar med så. För att det är mer tryggt, säkert, säkrare affärer att och säkra resa hit. Så. Eh, så det är ju någonting som på ett sätt för oss är positivt. Eh, och som också kan bygga en långsiktig hållbarhet i, också. så att man kan jobba med... Ja, men, och precis som du säger, äh, långsiktighet. Liksom. Att, man har, att vi inte bara gör massa grejer nu. för nu måste det ske väldigt mycket liksom, revolutionerande grejer. Utan... Volvo har ju funnits länge och den har stått för säkerhet. Ingen korruption i det här landet, demokrati. Man kan lita på myndigheterna. Myndigheterna behöver inte ens tvinga oss att göra saker, vi gör, vi gör ändå. Och det ändå. Liksom så, så det är väl som du säger, att, ja, att vi först såg lite märkliga ut. Ja, men ingen kommer ju kunna veta vem som har varit bäst i det här. och Det är väl ingen tävling att vara bäst i det heller. Men jag tror att vi kan rida på att vi är ett, liksom ett, ett schysst ställe. Så. Om jag ska tänka på hur, hur vi har jobbat med enskilda företagare eh, så vill jag nog säga att den, den sammanhängande positiva delen eh, och, Kopplad då till myndigheter, eh, det är att eh, barriären mellan myndighet och företagare har... har liksom, eh, tagits bort, eller väsentligt förkortats. Att man upplever inte myndigheten som någon som liksom, eh, myndighetsutövar eller övervakar utan mer en, en, en partner, alltså någon som hjälper till. Det upplever jag som har varit har väldigt positivt. att vi kommer få se ett bättre företagsklimat då, generellt sett? Ja, man... jag, jag tror faktiskt det. Framför allt att, att den enskilda företagaren lätt kan ringa till Skatteverket. Eh, i, i, och, och Innan kanske det var en barriär att göra det. Jag tycker det var väldigt smart att Tillväxtverket hanterade korttidsarbete. Till exempel. Och det har ju också fallit sig väldigt väl ut. Mycket bra stödåtgärd. Om man tittar på till exempel hela krogbranschen, så tror jag att krögare har lärt sig väldigt mycket om renlighet, säkerhet. Att Helt plötsligt så fick de ett nytt ben att stå på. det vill säga Take-away, middagskassar. Att vingas in i den här digitaliseringen med, med att liksom göra det bokningsbart och betalbart och, och så här, hämta maten. Det tror jag kommer att bestå. Och likaså, om jag tittar på de hotellverksamheter jag har varit inblandad i så finns det faktiskt en hel del att eh, liksom kräva av bokningssiteleverantörerna. Alltså de som bygger bokningssystemen. Eh, för nu, de allra flesta har ju haft mycket privatmarknad. Eh, överhängande privatmarknad och, och väldigt lite konferensmarknad medan bokningssystemen ofta är konstruerade utifrån större grupper. Så där, där hoppas jag i alla fall att eh, hotelliärer ställer krav på sina leverantörer att göra det mer liksom, användarvänligt. Eh, jag tror att många eh, lärs, har lärt sig mycket. Sen, en annan viktig lärdom som enskild företagare det är att ha koll på sin egen ekonomi. Eh, och det, det tycker vi ju, det, det är ju självklart att man ska ha det, kan vi ju kanske tycka. men så, så har det inte sett ut. Och där, där tror jag väldigt många har fått insikt just att liksom ha bättre förberedelser, ha en bättre kassa och allt det här. Då. Så det är många som faktiskt ja, lär sig mer om det. Alltså, inte lita helt och hållet på din redovisningsbyrå. utan ha lite koll själv. En sak som vi har sett nu under framförallt sommaren så vad som har varit och som har tidigare hänvisat till som en trend är just det med utomhusaktiviteter, upplevelser i naturen. Och det har ju verkligen boomat här nu under sommaren och förhoppningsvis fortsätter det. och där har man ju där har, har ju men vi har gjort i vår omvärldsbevakning sett att det här kommer komma. Och nu är det ju här. Eh, och då hoppas ju jag att låt säga, hotell och sådana blir lite mer opportunistiska. Att se att det här kanske är någonting vi behöver jobba mer med i vår paketering i vad mm. vi säljer. Att man kan göra att vi kanske ser fler aktivitetsföretag som jobbar ihop med hotell. Att man får till de här paketeringarna så alltså att de som är ute i naturen kanske har med sig en Picknick eller middagskass i naturen, eller ja. att man bor på ett hotell. och vann, utav andra, eller paddlar, eller såna bitar ja. Så där tror jag är en möjlighet nu framåt. Att, och att i hur man jobbar med de möjligheter som uppstår också just med förändrade beteenden och trender. och så, För det ligger ju väldigt rätt. Och ser vi mot en internationell marknad så är ju just det naturen som är kanske den stora dragaren för ja. att besöka Sverige. Tänk bort konkurrens, oh. framför allt. Eh, för det, det är ju, så är vi lite eh, till mans i vår bransch. Mm. Att Vi sneglar alltid på konkurrenterna. Men just i det här läget, att jobba ihop och mm. samarbeta och hitta liksom, eh, såna här typer av paketeringar tillsammans, det tror jag, det tror jag vi måste göra. Och så är det en del som... Är vi kommer bli väldigt mycket bättre på, jag tror vi kommer se väldigt mycket mer av i besöksnäringen, just den digitaliseringen. att Vi kommer få mer digitala upplevelser hur det kopplar an till det fysiska besöket, eller sånt, att IRL. Alltså sådana besök. Att vi behöver vara väldigt mycket mer digitala i vår information hur man knyter an det till upplevelsen, i hur vi kan få en säker upplevelse. Bara det här med bokningssystem och såna bitar. Det tror jag kan vara positivt just med det här eländet vi befinner oss i. Så. Ja, och där ser man ju bara Microsoft har ju liksom utvecklat sin produkt när det kommer till digitala möten boom så här snabbt. Liksom. Så det kommer säkert bli mer krav på det också. Och där kanske hotell och möten måste hänga med. Men en, en sista lärdom som jag tänkte ta bara var att jag tror att... Det här är ju en chans nu att vi kanske kommer kunna få glasklara siffror på vad genererar evenemang för någonting egentligen? Vad, alltså en plats som har möten och har evenemang. Är det, förr har det varit svårt att ta på. Ja, alla vet att det är bra att det kommer folk. Men nu har vi ett år där ingen har gått på ett enda evenemang, ingen har gått på, no, på några konserter, ingen har gått på några no, möten eller kongresser. Okej, okay, nu kommer vi snart kunna se svart på vitt hur... Det som jag menar på att det är viktigt... Så Det kommer nog bli en lärdom ganska snart. Att okej, en plats är sina evenemang och sina events och sina möten. Och sina, alltså platsen är vad som sker på platsen. Ja, Som du säger, det spiller ju över en hel del på andra verksamheter, inte bara arrangören, utan vi brukar ju prata om den här snöflingan med att alla delar måste på plats. Eh, se och göra, äta, bo. Så att alla blir såklart påverkade och är varenda gästbädd full i staden så det är klart, då måste ju de gå iväg och käka någonstans och kanske göra någonting kul och se och uppleva lite så att eh, absolut gör det väldigt mycket. Och eh, som ni också var inne på det här med innovationskraften som kommer i omställningen. att ja, men Man får ett nytt ben att stå på, för att eh, ben nummer två kanske inte fungerade just nu i och med de här restriktionerna. Alltså, vi kan inte genomföra, helt enkelt. Och Då kommer ju också nya affärsidéer att kunna liksom, ta sig vidare på framöver och kanske hänga med i tekniken och konkurrera med lite andra branscher. också. Mm. Ja, jag tycker Det är fascinerande att se till exempel eh, underleverantörer till eventbranschen ljud och ljusföretag, som helt är beroende av, eh, av att det sker event. Eh, jag tänker specifikt på ett företag som snabbt ställde om sig och, och började erbjuda liksom, livestreamade möten och konserter. och så vidare. Att det, liksom, Alltså, nöden är uppfinningens moder. Det, det, det bevisas ju gång efter gång. Samtidigt så finns det ju faktiskt både kulturutövare och, och eh, eventaktörer som, eh, som inte vet hur de ska kunna resa sig. Liksom. Eh, därför att allt vilar på det de gör. Eh, som ju faktiskt är en polit, ett politiskt beslut att det inte får liksom, genomföras. Och så är det Som du säger, att, att jobba sig igenom ett problem kan ju liksom också ge den här innovationen som vi pratar om. Men det är, som du säger, farligt och svårt att stå på ett ben. Det, har jag, det, har man också, det kan jag säga att vi har också märkt under pandemin med medlemmar i conventionbyrå och så här, att, ja, men Hade man ingenting man kunde ställa om till, ja, då, då blir det fasiken svårt. Så är det. intressanta aspekter som vi har fått lyfta här. Ur våra olika perspektiv, och vi någonstans också har de här synergierna och ser samma lika saker, men att de har lite olika effekt beroende på den bransch eller det perspektivet man har i sitt dagliga arbete. Är det någonting mer ni skulle vilja lyfta framöver? Vad, vad, vad tror ni? när vi kommer ut ur det här? Några sista ord. Så. Nej men Jag kan väl säga igen det här om hubbmöten. Det kan bli en stor grej. Men jag tror även att... Eh, liksom det finns även ett uppdämt behov, som vi pratar om, att ses. Eh, så vad är, vad, vad är farligheterna i det? Ja, jo, det är väl kanske att man sitter nu och, och funderar på okej, okay, ska vi köra digitalt eller ska vi köra att vi ses, eller när kommer det beslut? Så att man inte sen, när det väl släpper, hela proppen släpper... Att man, då vill man ju kanske gå på möten eller såna som är där man ses. och Sitter man då med ett digitalt möte eller en digital konsert då kanske inte den har lika mycket slagkraft. Så det är också så här som vi säger, att vi vill ju ha framförhållning. Vi vill ju veta. Och det skjuter ju det här beslutet vidare och vidare och vidare. Hur ska det bli? Hur ska det bli liksom? Och jag har väl egentligen inte några liksom klara svar på hur arrangörer ska göra. Men just att, ja, när det väl släpper då vill jag gå på livekonserter i alla fall och inte kolla på digitala konserter eller gå på riktiga möten? och inte gå på digitala möten. Kan det vara så att upplevelserna förstärks på något sätt när vi har suttit inne i våra eh, halvkarantän eh, och kollat på de här digitala eventen och drömt oss bort lite? Att när vi väl får komma ut sen och det liksom är grönt ljus att, eh, då behöver nog besöksnäringen vara på tårna också för då kommer det en rejäl storm igen. <laughs> Ja, lite på bollen kanske. Ja, det har väl sagts i några här prognoser framåt att om det släpps just 2021 så kommer man se en kraftig kanske återgång. mot, Men att det kommer plana ut, just med att mycket har blivit skjutet på framtiden. Folk kommer ju fortfarande vilja gifta sig, även fast man inte kanske kunde gifta sig i år. Och man vill ha fest och sånt. Och man har skjutit det nästa år, och de som skulle gifta sig nästa år, de kommer ju gifta sig ändå. Så där kommer man ju se en effekt, hur det skjuter i höjden. Och sen är det, just, ja, det var Klart som sjutton man hellre vill gå på en riktig konsert och sitta med hörlurar och kolla på surfplattan hemma. Så det kommer du nog att se, absolut. Mm. Mm. Ja, utifrån företagare, då så... De, de två tydligaste trenderna är ju det digitala och det lokala. Och att alla våra företagare som jobbar i besöksnäringen lär sig allt vad de kan om det och hittar sätt att möta den efterfrågan. Uh, och, och Vad vi kan göra, som kanske har lite mer övergripande roller är att... Uh, liksom, dels det här jag pratade om tidigare, eller vi, om restriktionerna, 50-regeln. Att vi hjälper, uh, vi hjälper till och förmedlar vad, vad det betyder för någonting egentligen att ja, Innovationskraften, jag tycker att den, den är ganska påtaglig hos många företagare. Det, det började med att man väntade på liksom nästa stödpaket och nästa. Men nu, nu så börjar nog liksom den egna kraften ta till. Samarbeta bättre. Det, det tror jag är en viktig nyckel. Och, och liksom mm. samarbeta för att hitta lokala, bra evenemang. Liksom. Ja, det har ju varit mycket i besöksnäringen och handlat om samverkan. För att det ska fungera, samverkan, samverkan, samverkan. Eh, och där har man ju sett att nu har det ju varit väldigt mycket samverkan under den här pandemin. Mm. I, I form av just i åtgärder som är stöttande, sådana bitar. Eh, företagsfrämjande organisationer som jobbar ihop. Man jobbar verkligen för och tillsammans med näringen för att det ska fungera. Och jag tror och hoppas att man fortsätter att vara lyhörd gentemot näringen, eh, utifrån näringens behov och sådana bitar för att det ska fungera, att våra platser ska vara fortsatt attraktiva och kunna bli ännu mer attraktiva- att vi kan utvecklas eh, och utveckla vår besöksnäring. Absolut. Jag kan intyga det utifrån vad företagarna har sagt eh, och genom det här stora stödpaketet som Stua har eh, liksom anordnat, att eh, det, det är nu... De förstår vad samverkan innebär mm. och uppskattar det något otroligt mycket. Och Det tycker jag är fint, för att vi, vi har ju åratal liksom jobbat med samverkan. Och Det har kanske varit lite svårt för den enskilda företagaren att begripa vad, ja, vad ger det ger. Nu har det verkligen gett den enskilda företagaren väldigt mycket värde. Mm. Och det måste vi fortsätta med. Mm. Och jag tror just också att nu har vi ett läge där... Absolut, vi behöver hantera nuet och den situation vi befinner oss i men vi behöver också blicka framåt och då har vi en möjlighet. Tråkigt att vi är i ett brunt läge just nu men att blicka framåt och sätta strategier för hur vi ska agera framåt med handlingsplan och sånt och hur vi gör det tillsammans. För nu är det en helt annan värld vi kommer ut i just för de besöksnäringsstrategier och där vi haft tidigare gäller kanske inte. och Vi får jobba på nya sätt tillsammans. Mm. Ja, jag tycker ju framförallt det som vi har tagit till oss från den här tiden... Det ju, tidigare pratade vi mycket om det här med en väg in. Alltså, vad finns det för rådgivare och utvecklare inom näringen i Sörmland? Vad gör alla? för någonting? Och Under den här tiden har vi verkligen varit tvungna att prata med varandra för att se att företag... X kommer in. Eh, ett nystartat företag, ja, men Det kanske lämpar sig bättre att den personen tar sig till Nyföretagarcentrum. De har koll på vad det är för typ av företag. Och de får genomgå den eh, rådgivningen innan de går vidare till antingen Stua eller Coachakademin eller om de vill in på mötesindustrin prata med Henrik. Eller om det är en, en lokal aktör som behöver prata med kommunen. och så vidare. Så att, eh, Jätteviktigt att vi pratar med varandra också och hittar det här samarbetet. Det har gjort väldigt, väldigt mycket för oss. Bra. men Då tycker jag väl att vi får avrunda där. helt enkelt. Och vi tackar så himla mycket för att ni kunde ställa upp idag. Och har ni några frågor eller funderingar kring det vi har pratat om här så är ni såklart välkomna att kontakta oss på stua.se stua eller läsa mer om vad vi gör på destinationsutveckling.com. Ja, tack! Tack, själv. tack så mycket!